Goddag. Välkommen. Vad kan jag hjälpa till med? Jag var inne i den här förnämliga djuraffären förra året. Ja. Och inhandlade ett stycke djur. Ja. Ett stycke raskanin. Jaha. Klingar det bekant? Kanske. Har det uppstått ett fel? Har det uppstått ett fel, frågar ni? Ja. Mm. Bosse! Jag inhandlade den här kaninen av rasen holländsk långhoppare. Skuttus Långus. Du, jag är sysselsatt inom kaninhoppningssporten. Och ni sa till mig att detta var en alldeles utomordentlig hoppare. Ja, det kanske jag sa. Jag menar, Bosse. Han har ju mycket längre ben än andra kaninkollegor. Så han borde ju rimligtvis kunna hoppa betydligt längre. Ja, det borde. Ja, det borde. Men när startskottet gick i SM så satte sig Bosse på en stol och läste Aftonbladet! Oj då! Ja, just det! Oj då! Men följde inte med ett specialkit i händelse av dålig prestation? Jo, det gjorde det. Ni skickar mig den här utstyrseln! Hjälpte den? Ja, jäklar vilken fart det blev på bussen! Jag fick ju fart som aldrig förr! Det var ingen hejd på eländet! Och du vet ju vad kaninerna på Gotland är kända för, va? Ja, det har jag. Jo, du förstår att den här dressen, den funkar inte på Bosse längre. Nej, fy fan. Så snälla du, har du fler raskaniner att sälja? I sådana fall, du vill ju ha ett dussin.